Hej, välkommen till en video till om kursplanering.se. Jag tänkte att i den här videon ska vi summera lite grann och kolla vad vi har hittat på och vad man kan göra med kursplanering.se. Jag tänkte först bara påminna om att kursplanering.se är ju faktiskt en verklig webbplats som man kan gå till i dagsläget. Den ser ut så här. Jag vill också påminna om att det här är, nu ska vi se här, hit vill jag gå. Kursplanering.se är ett projekt som drivs öppet. Det är koden som driver det här gratis och fri för vem som helst att ladda hem och använda och testa och sånt där om man vill det. Det är ett sätt att liksom ge bort kod istället för att låsa in folk. Det tycker jag är bra. Så, i förra videon så skapade vi en resurs som vi kopplar, eller några resurser som vi kopplar till det här avsnittet som heter repetition från matte 1b. Det här avsnittet finns med i ett kursupplägg eller ett kurstillfälle som heter Matte 2b våren 2013. Här har vi en rad med lektioner och vi har kopplat några av dem till avsnitt som finns. Här kan vi administrera lektioner, flytta dem upp och ner, lägga till nya, ta bort lektioner och sånt där. Det finns en veckolista som man kan skriva ut. Vi ska se hur det ser ut här. Så får man vecka för vecka lista på vad som händer i klassrummet eller vad man har tänkt ska hända. Och här kan du se, här har vi med resurserna som vi lagt till i det här avsnittet. Förutom det så har vi också då en kalender som hör till varje kurstillfälle. Och här syns lektionerna som är inlagda med rubriker och de är länkade till respektive avsnitt. Den här kalendern kan vi exportera och ta in i Google Calendars till exempel eller i din mobiltelefon eller så. Vi kan plocka ut den i andra format också om vi vill bearbeta och ha det här på utskrivna papper och sånt. Vad mer då? Jo, det finns en liten flik här. All items heter den på engelska. Som sagt, det är under uppbyggnad saker på engelska just nu, men det blir bättre sen. Här kan man söka och leta upp grejer som finns på sajten. Allt som vi lägger till blir nämligen tillgängligt för andra också. Och det är lite grann av min hemliga plan med det här verktyget. Att inte bara ge ett verktyg för att sköta kursplanering utan också hjälpa till för att få lärare att hjälpa lärare att dela material med varandra. Här kan vi se, just nu har vi bara en nationell kurs inlagd, eller en huvudgrej, matematik. 6 stycken grejer finns det här. Kan vi se att det finns 5 för matte 2b, 1 för matte 2c. Vi kan filtrera här på olika typer av innehåll. Vi har 3 resurser, 2 avsnitt och 1 kurstillfälle. Det finns keywords, alltså nyckelord. Är vi ute efter bråkräkning kan vi klicka här och begränsa listan. Och vi kan förstås söka på fritext också. Ska vi se bråk till exempel kan vi söka på. Trodde jag. Testar igen, får se. Okej, någonting här är ju knasigt. Det kan vi konstatera. Bråk. Är det så att OEÖ funkar dåligt? Det vore jättetråkigt om det var så. Okej, tanken finns här i alla fall. Introduktion. Nu ska vi se om det går bättre. Ja, okej. Kanske OEÖ. Jag får kolla upp det där. Det är work in progress. Ledsen för det. Här uppe kan man också söka. Och här finns en lista med alla kurstillfällen så du snabbt kan gå till din kurs som du vill hålla. Så hoppar vi tillbaka hit. Kommer in på kalendern. Det var det ungefär. I nästa video så ska vi se hur man kan skapa kurser och kurstillfällen och avsnitt och sånt där på lite annat sätt. Som jag tycker är smidigare men som förmodligen kräver att du har använt det ett par gånger innan du tycker att det är bra. Vi ses där. Hej då!